Hej. Vad heter hon eller han? Han heter Teddy. Teddy? Teddy? Ja, men man får ta på sig rejält om fötterna. Sen kan man ju undra varför jag har styrbordsfärgen på babordssidan. Ja, det skulle ju varit så. Men, ja, du var lite förvirrad när du satte dit. Det svåra är, alltså när man går in till land, då ska alltid vara grönt på styrbordssidan. Men när man går tillbaka från land och ut, då blir det ju tvärtom. Du är på väg ut. Så är det in, så är det ut. Du är på väg ut. Och jag blandar, jag tappar ofta tråden på vägen ut från land, så därför har jag det röda på babordssidan, fast det skulle vara tvärtom, för det är det utmarkeringen när man går ut istället för in. Så är det med det. Hur många har ju 500?